Vi har klättrat upp i ett träd här i en härlig bok. Vi har kommit ett snäpp närmare himlen och lite närmare Gud. Veckans psalm är 762. Du är en bön. Och det är lite nyare psalm som är skriven 1992 av Ingmar Johansson. Och han är både präst, musiker och författare. Och den ingår i hans mässa Mysterium och i samlingen Se hur gudsrinden blir. Psalmen har en melodi som kommer om två gånger. Och melodin är ganska synkoperad. Det vill säga att melodin kommer liksom emellan slagen. Sen på slutet så har den en lugnare del, psalmen. Och det blir en härlig kontrast mot det övriga. Och stilen är lite mer åt pop-rock. Peace.